välkomna till en ny vecka. Jag är nu i vecka 23. Och jag sitter här tillsammans med Stefan, min man. Hej. Hur tycker du att veckan har varit? Veckan har varit väldigt mycket upp och ner tycker jag. Från allt från att du har mått bra till att vi har varit på akuten. Och fått... Ja, det var ju lite jobbigt där. Att jag fick ju en blödning. Och sen så hade jag ganska ont i magen. Så att, då ringde jag min barnmorska och då sa hon att vi skulle locka in till akuten. Och då följde du med. Vilket jag tycker var jätteskönt och jag inte behöver åka dit själv. Tyckte jag vi kom in ganska fort och de skötte det riktigt snyggt. Så att det kändes bra allting där. Men det är ändå bra att kolla upp allting så här. Kanske en gång... en gång extra för att ifall det skulle vara någonting som vi tog så att nej, det kändes bra. Ja, det var skönt att åka in och få veta att allting var bra. Bebisen har mått bra i magen. Det verkar inte vara någonting annat heller med mig, så det var skönt. Och sen har det varit en liten tung vecka också, att jag har varit lite nedstämd och ledsen och haft lite ont och sådär. Det är lite tråkigt. Ja, det är absolut, men du har ju varit gravid en gång tidigare, så att jag har väl vant mig. Nej, det gör man väl aldrig egentligen. Nej, men hur tycker du att det har varit hittills då? Hur tycker du att jag har mått? Ja, det var ju lite grann när du, i början när du var, mådde så illa hela tiden. Ja. Det var lite svårt att liksom peppa dig hela tiden. Det blir nästan vardag till slut att du mår illa och det är ju lite tråkigt. Ja. Men, och sen tyckte jag du mådde ganska bra ett tag där och sen så har du kommit tillbaka igen, så att just nu är kanske ingen illamåendet. Aha, ja, och lite, men inte som det var i början. Men skillnaden nu, den här gången, är ju att förra gången när jag mådde så illamående dåligt, då kunde man gå hem från jobbet, så kunde man bara gå och lägga sig, så behövde man inte bry sig om någonting. Det är lite annorlunda nu. Precis. Även fast du har fått ta en ganska tungt lass. Ja. Men det är ju bara att spotta i nävarna. det är klart man får ställa upp, det är ju inte mer med det, men visst, det tär ju på den andra parten också. Ja. Men sen efter, alltså nu då har det kanske varit lite en tyngre period också för den delen, men huvudsaken är väl att de bebisarna växer och mår bra, och det var ju tur att vi fick, eller bra att vi fick en kvittens på det i alla fall, så att säga. Och ganska snart så ska vi till barnmorskan igen. Jag tror att det är vecka 25 om det räknas som det, så har vi besök. Och sen efter det så kommer vi vara där varannan vecka för koll. Just så det är lite oftare koll om man väntar tvillingar. Jag hade ju väntat mig att det inte skulle vara så mycket koll. För att det är det inte med andra barnet, då går man inte lika ofta som man gör med första barnet. Men sen när det är tvillingar så ska man ändå... gå på lite tätare kontroller och även fler ultraljud. Vi ska gå i oktober och november. Och sen ytterligare en som vi inte har bokat än. Och vi kan väl säga det också, att vi vet att det är tvåäggstvillingar. Kunde de se när vi gjorde tidigare ultraljudet. Och hur är det nu? Har vi tvillingar i släkten? Ja, jag hade ju ingen aning om detta innan jag pratade med min mamma sist. Och då visade det sig att min mammas mormor var tvilling. Hade jag inte en susning om faktiskt. Så att, men ska vi säga, det påverkar ju inte oss. Den här graviditeten. Nej, precis. Så det blir det ju. För det som är ärftligt är vad ska man säga, förmågan att släppa fler än ett ägg vid ägglossning. Så att det är det som är ärftligt. Så att om du har tvåäggstvillingar i släkten eller om du är tvåäggstvilling själv, så kan din dotter ärva den förmågan, så din dotter kan få tvillingar. Men du kan ju inte påverka mig så att jag släpper fler ägg. Nej. Inte vad jag vet. Men jag har inga tvillingar i släkten, men jag är ändå 36 år, så jag tror att det spelar in. När man blir äldre så ökar chansen att släppa fler ägg. Jaha, där ser man. Så är det. Det var väl det som vi skulle prata om idag. Ja. Ni får jättegärna, om ni undrar någonting eller vill veta något mer, eller har lite tankar kring vad ni vill att
jag ska prata om eller berätta om, eller vi ska berätta om, så får ni gärna kommentera det. Mm. Ni får jättegärna gilla det här inlägget och hoppas att ni följer kanalen. Gravid vecka för vecka. Så ses vi nästa vecka. Ha det bra, hejdå!